Ikväll klockan 8 så är det dags för Sverige att möta Tyskland och VM-peppen är förstås enorm. Vi ska över nu till avbytarbänken. Är du med, Axel? Jag är med. Nej, det är helt okej okay, alltså. Mycket bra. Ja, jag litar helt på den här fotbollskunskapen. Se om du tar plats i kvällens match. Som sagt, Sverige-Tyskland, vår ryska glosa, Nakonets. Vad tror du det betyder? Ont i nacken. Äntligen. Vad bra, bra försök. Äntligen, för det är faktiskt så att vi har längtat efter den här matchen så länge. Ja, och just eftersom vi har längtat så länge så tänker jag att vi ska börja med något helt annat. Vi avvaktar lite med den här matchen. Ja. Jag måste bara nämna en sak nämligen. Det här var från igår ju, där Nigeria vann mot Island. Det betyder att Argentina fortfarande har chans att gå vidare trots att de förlorade häromdagen mot Kroatien. De dödförklarade ju argentinsk fotboll. Exakt. Det är det, Jenny, vi ska ta och titta på nu. Ah. Vi tar och tittar på hur det ser ut i argentinsk tv. Ja. Eller? Det är alltså tyst minut i argentinsk tv där de dödförklarar landslaget. Kanske en smula överreaktion, eller? Ska vi säga lite dramatiskt? Ja, det är lite drama queen över det här. Det får man verkligen säga. Ja, det är högst... Ja, man får ge det att det är ett roligt inslag, men... Ja, nu lever de ju till och med i turneringen här, så de kan ju... De behöver inte deppa ihop. Men de spelade inte jättebra också. Nej, det gjorde de inte. Men kul klipp i alla fall. Du hade full koll på det också. Mycket bra. Nu kör vi Sverigekollen. För som sagt, ikväll så smäller det. Den här rubriken ville vi inte se från tysk media. Magen-darm-alarm. Ah! Man kan ju själv räkna ut att det inte är bra. Magproblem i det svenska laget. För vi har haft sjukdomar tidigare i turneringen. Emil Kraft och Victor Nilsson Lindelöf. Nu så är Pontus Jansson sjuk, nu Filip Helander sjuk och nu Marcus Rodén sjuk. Det har spridit sig något tråkigt magvirus i det svenska laget, vad vi kan spekulera om i varje fall. Kan ha smittat varandra, en text på fotbollskanalen. Vi har haft familjerna, vi har ingen aning vad det här beror på, men nu bara spekulera högt. Familjerna har varit där, man vet ju aldrig, småbarn och så här, om det kan smitta. Dessutom Nilsson Lindelöf då sjuk inför förra matchen. Då var ju Pontus Jansson som ersatte honom inne på hans rum och kramade om honom och trösta. Det kanske inte var ett jättesmart. Nej, det var inte jättebra. Vi vet ju inte om det handlar om det. Vi vet inte riktigt vad Nilsson Lindelöf hade för någonting. Men oroväckande magsjuka. Vi får sätta vårt hopp till Olof Lund, vår kollega, han brukar alltid tjata om att magsjuka sitter bara psykiskt, tjatar Lund om att det sitter i huvudet. Det finns ju poäng i det, Axel. Gör verkligen det? Ja, jag tycker nog att det kan göra det. Man ska äta 10 vitpepparkorn. Ja, men exakt. Ja, vi får hoppas att de orden stämmer i varje fall, att det bara sitter psykologiskt i huvudet. I varje fall, här är startelvan, vad vi tror då, i varje fall om inte något oväntat händer med. Då. En ändring jämfört med senaste matchen, det blir då att Nilsson Lindelöf kommer gå in istället för Pontus Jansson. Den här elvan är den förväntade. Marcus Berg och Ola Toivonen på topp. Isak Kiese Thelin trampar ju snett om dem på träningen. Så han kunde ju annars varit ett alternativ där framme. Men det är han inte nu. Antagligen. Tyskland har också lite problem. Mats Hummels missar detta möte. Han är ju en duktig spelare i det tyska laget. Sverige har bara vunnit en, här ser vi Lund igen från hans blogg, det är sjuk statistik. Sverige har bara vunnit en tävlingsmatch någonsin mot Tyskland. Det är ju ganska mörkt. 1958 mot Västtyskland då. Det är lite oroväckande för kvällen kan vi konstatera. Och gänget här i fotbollskanalen On Tour är väldigt roligt faktiskt. Roligt program. De ger Sverige 1% chans här, så att vi får hoppas att man är mot odds, att vi är liksom klara oddsen. Vi ska plocka fram lite pepp nu, ja, just för att försöka höja den här dystra prognosen med 1% chans. Vi kommer ihåg att Sverige under med 4-0 i en kvalmatch mot Tyskland här om året och vände till 4-4. Vi tar och tittar på 4-4-målet och liksom på något sätt insuper den glada atmosfären i det här målet när Rasmus Elm kvitterade till 4-4 i Berlin, ett av de absolut mest magiska ögonblicken för det svenska herrlandslaget de senare åren. Nu ser vi kan. Det går. Ja, exakt. Det går. Det är inte helt omöjligt trots att Tyskland har ett ruggigt bra lag ikväll. De är såklart storfavoriter. Men vi ska komma ihåg att de är pressade tyskarna eftersom de fick stryk i den första matchen mot Mexiko. Förutom ens mål så ska vi samla också kraft i en liten spaning som jag har gjort som den grävande journalist jag är, Jenny. Ja, det är. Så jag noterar att på här sidan då, när Sverige har varit med i de tre senaste världsmästerskapen, den andra matchen i gruppspelet har varit succé för Sverige. Vi börjar med 1994 och spanar in bilder från när Martin Dahlin gör mål mot Ryssland. Kolla in det härliga 3-1-målet. Kenneth Andersson med inlägget och så Dahlin med nicken. Och så sa han Hegerfors att nu firar vi midsommar i Pontiac Silver Dome. Det var ju på midsommar där också.
Och vi då flyttar fram till 2002 som var då nästa mästerskap som Sverige var med i. Ja, det var den här killen i andra gruppspelsmatchen den gången mot Nigeria, Henrik Larsson, som gjorde mål. Alltså i bild av Ljungbergs passning och så Larsson som fixade. Ja. Det var faktiskt på min skolavslutning i nian. Vilken passning! En grym passning. Henrik Larsson som fixade 1-1-målet där Sverige vann till slut med 2-1. Och 2006, tillbaks till Berlin då, den här killen Fredrik Ljungberg, slutminuter inför hur många svenskar som helst. Var det 60 000 på läktaren eller någonting? Fredrik Ljungberg nickade in. Också andra gruppspelsmatchen, då vann Sverige mot Paraguay med 1-0. Och det var sådär magisk stämning så det bara kan vara när ett svenskt landslag vinner fotbollsmatchen. Bra spaning! Så att, ja, men visst känns det lite mer lovande nu inför kvällen att Sverige brukar lyckas i den andra gruppspelsmatchen. Ja, trots att Sverige då senast var med i VM för 12 år sedan. Mm. Men det finns hopp, Jenny! Ja, men det gör ju det. Jag tycker vi ska tänka på precis det du har tagit fram, Axel, istället för på statistiken. Exakt. Ska vi ta avsluta? Jag har kört med bilderna förr, men på något sätt avsluta med lite glädjebilder. Om vi nu inte vinner om Tyskland så kan vi ändå liksom glädjas i förhand. Då. Det här är de bilderna vi hade häromdagen när Ljungberg då gör det målet mot Paraguay. Och så hoppas vi ikväll på en Roland Andersson-löpning med raka armar i en halvmåne. Det är sånt här firande vi vill se ikväll på hela det svenska folket. 20.00 kommer det starta. Roland Andersson är säkert redo. TV4 sänder. Det kommer bli en magisk fotbollskväll. Alltså, peppen är enorm! Axel, tusen tack. Tack själv. Jag känner i magen. Ja, men nu, det ska bli kul där. Tycker du att vi ska anropa Ryssland? Ja, vad skoj. Ja, men då gör vi det. God morgon, Frida och Olof. Hur har ni det? God morgon. Hur ska vi kunna toppa den här peppen? Ja, men, eller hur? Men vi ser att det regnar hos er. Ja, det gör det. Och det ska det göra ikväll runt match också. Det kan regna rejält när det regnar här. Det såg vi igår. Det var rejäla regnskurar igår och tyvärr är prognosen att det ska regna lite grann hela dagen och sen rätt mycket ikväll. Så vi får se hur det påverkar det hela. Jag tänkte att jag kan inte gynna Sverige. Ja, kanske. Man får ju leta efter allt. Men tyskarna kan spela även i regnbeklätt gräs. Axel har precis gått igenom det här magsjuka kaoset som ju är i den svenska truppen. Hur är stämningen egentligen i laget? Ja, precis. Olof stod nyss här som någon slags korre och ringde till laget och försökte få lite uppdatering. Vad sa de? De har inte kommit hit, utan Pons Jansson, Max Rodén och Filip Helander är fortfarande kvar i Gelenkik. Planen är att de ska komma före lunch och det kvarstod när jag talade med Staffan Stjernholm om pressekretären. Men de har lite senare uppstigning idag med tanke på att det är sen avspark. Så att det var inte, maskineriet var inte i full gång där inne på spelarhotellet. Och det är såklart att man inte vill få såna här besked dagen före match, men det blir, man blir orolig för också, som du säger, när de vaknar här. Är det några som har fått det här under natt? Liksom? Ja, precis. Och de har väl stramat upp det där med isoleringen. Det var skälet till att de inte tog med de här tre spelarna, att de inte riktigt visste var det kom ifrån. Smittorisk och liknande, därför är de kvar i Gelenkik. Men det är ju en kort flygresa hit. Jag skulle tro att det är en 30-40 minuter i något privatplan som de disponerar. Mm. Känslan i övrigt då? Nu var ju Axel inne på statistiken och den är inte positiv. Kan de göra det här, Sverige? Nej, det är ju väldigt mycket som talar emot. Dels att Tyskland gör ju sällan två dåliga matcher i rad på det sättet. Framförallt inte i mästerskap. De har inte förlorat två VM-matcher i rad sen 1958. Det är mycket som hände 58. Mm. Och så att det är väl det som talar liksom för att tyskarna... De var så lugna också på presskonferensen. Både Jorge Löw och Mario Gomez som var öppna med att de har haft krismöten och liknande, men ändå lugna. Så att, ja, det är väldigt små chanser för Sverige att skrälla, men någon gång händer det ju. Det var väldigt lugnt kring det tyska laget, verkligen. Desto mer liksom uppstressat kring det svenska med tanke på sjukdomar och skadelägen och så vidare. Men däremot så tyckte jag att stämningen bland spelarna igår var väldigt, nästan som att man vet, försöker redan nu, eller redan då igår, peppa upp och peppa fram. Ja, men lite så. Och att man kanske också att de försöker njuta av situationen. Mm. Du pratade faktiskt Andreas Granqvist om det här med att njuta av det här. Att kunna vara i en andra gruppspelsomgång och ha möjligheten att gå vidare och ha möjligheten att sluta de regerande världsmästarna Tyskland. Det är liksom få förunnat att vara i det
den har den möjligheten att njuta av det tillfället. Mm. Så att de äldre spelarna kan nog göra det möjligtvis. Jag tror det är svårare för de yngre. Ja, men om man tänker på vad tyskarna då sa om det svenska laget. De var ju väldigt poängterade verkligen det här med det defensiva styrkan och tryggheten i det hos svenskarna. Men jag hade lite svårare när du försökte pressa dem på vilka spelare de kunde nämna. Ja, jag bad Mario Gomez nämna en enda svensk spelare. Antingen ville han inte eller så kunde han inte. Varför han inte gjorde han inte. Och samma med Jogge Lööf, försökte jag få fram någon spelare de pratade om. Det enda namn han tog fram till slut var Ola Toivonen. Vilket kändes väldigt otippat. Ja, men annars, bägge de två var inne på det. Kollektivet är ett lag, de jobbar ihop och allt det här. Och mental styrka. Och Jogge Lööf blandade ihop det här laget med 4-4-laget. Det är ju ett väsensskilt lag mot det som spelar 4-4 i Berlin 2012. Så att, jag tror inte de lägger så mycket krut på sitt motstånd. Men tror du då att det kan bli åka av liksom, att det kan bli en anstormning med tanke på att de nu, de säger ju att de har samlat sig så mycket efter den här första förlusten tyskarna? Ja, jag tror det. Jag tror att det vi hörde från studien, att man dödförklarade Argentina. Lite så är det med tyskarna, skulle de åka ut så skulle det bli så oerhört hårt. Jag tror att de kommer ösa på framåt och det kommer bli jättetufft. Det gäller att hålla nollan och få tyskarna att bli stressade av att de inte får loss något mål. Tänker du seger eller kryss? Kryss. Ja. Inte men, förlust eller? Förlust är det troliga, tyvärr. Kryss eller verkligen, verkligen trevligt. Men seger tycker vi. Ja, verkligen. Tusen tack för den rapporten, Frida och Olof. Vi håller tummarna förstås, eller hur Axel? Absolut. Tusentals svenskar på plats. Vad betyder det i en sån här match? Ja, det är klart det betyder mycket. Att det är stöd från läktaren. Det kan de behöva idag, svenskarna, minst sagt. Vad blir det då? Det blir givetvis 0-0. Du tror det? Nej, men okay. Jag hoppas. 1-0 till Sverige. 10-8 börjar VM-uppladdningen. Klockan 8 är avspark i TV4, eller hur? Precis, och vi sänder ju faktiskt redan från 16.30. Det är ju en match för tidigare också, Sydkorea-Mexiko. TV4. Alltså, vilken midsommardag! Ja, fantastiskt. Nu ska jag hem och titta. Ja, det är bra det. Jag är med snart. Ska bara sända klart först. Tusen tack, Axel.